Andersson. Olofsson, här är det bra omställningstillfälle. Bra folk på Palkist, Kim Malevik skjuter. Returen på Palkist. Ganska bra vägen inledningsvis. Här är det bra. Rasmus Enström är helt solo. Där bollen var väl inne. Det undrar jag om. Tilanne, koska ei täällä varsinaisesti mitään. Men den passar man inte börs bort. Här har Westlund åt andra hållet. Räddningen är bra också där. Returen i mål. Men det är bortdömt. Det är bortdömt när Gillek trycker in den där i kassen. Skulle det då bli 4-3 för Dalen? Nej, det blev det inte. Och trots att man ju tyckte det själva där. Men... Så att göra det, helt stål mot bort för stolpen, Kevin Haglund, och så var han i duell med Kristoffer Fält, och det var för ungefär 9:e gången i den här matchen som de var i luven på varandra, och dessutom på en dubbelutvisning. Thank you.
Östholm. Miljesson fick inte bollen, Östholm sköt. Klintsten vill kasta och gör det också perfekt. Och så glider bollen inte i mål. Jo, det är mål. Han dömer den som inne.